Den här Rongedal, en paus i förberedelserna inför nästa avsnitt av Körslaget och spelar i Expressens XL Live-studio. I förra veckans avsnitt av Körslaget var det gospel-tema. Då tänkte vi att ja, då ska vi ha kåpor förstås för gospel och kåpor hänger liksom ihop på något sätt. Mm. Så det tyckte vi var en fruktansvärt bra idé och det var inte bara vår kör som tyckte det. Men sen så backade TV4 och sa ah, nej, det, det, det blir nog för mycket av det hela så att säga. Vilket jag tyckte var jättesynd för att det är klart, gospeltema, kåpor, klart liksom. Det hade varit roligt tror jag ja. också faktiskt. Ombytligt för tittarna och sådär. Det, det är underhållning ja. det är faktiskt. Bra TV hade det blivit faktiskt. Mm. Har ni något nytt på gång som kan uppfattas som kontroversiellt eller fel enligt TV4? Det vet vi väldigt sällan för helt plötsligt står vi där och då säger de ”men det där var väl lite väl kontroversiellt”. Vi har aldrig någon aning, det bara svänger till helt plötsligt. Ja. Vad satsar ni på nästa program då? Ja, nu, vi har ju vi... fått oss tilldelat ja. ett en, en tema som heter Visa. Så har vi fått oss en visa tilldelad, och sen så har vi en jädrigt bra låt på gång. Också, kan jag säga. –En sväng i historia. –Ja, mm. Det blir fantastiskt bra. Och med den här kören som vi har... så är det faktiskt... Ja, Jag, jag, jag tippar på gott resultat. <laughs>